Uppgift 13. Alfie, Alpina ja. VM 2005 vann Anja Persson. Tävlingen i Super-G är super -G, en bana som förenklat kan beskrivas med figuren nedan. Banan svävade på höjden 2335 meter över havet och hade en fall, fallhöjd på 590 meter. Eh, Pontus stod vid en liftstation en bit upp i banan och tittade på tävlingen. Hans höjdmätare visade att han var på 2000 meters höjd över havet. Men en vid livstationen stod det att liften gick 1132 meter upp till startområdet. Se figuren då. Hur långt hade tävlingsåkarna kvar att åka ner till målet när de passerade Pontus? Som ni ser på eh, Alltså, ser i figuren så har vi x här. Mål och sen punktstar x. Det är den som vi ska leta efter. Och här har vi ett, ett, tre, två. Ett, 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 1132. meter upp. Eh, det finns två sätt man kan göra. Men det enklaste just nu är det är eh, Transversalsatsen är det enklaste tre triangeln ni kan använda naturligtvis. Så om vi tar den lilla äh, skillnaden mellan 2335 och 2000 är 335. Och äh, skillnaden mellan äh, 2000 och 1745 är 5, 9, 5, 9 2. Ja, 255. Så att om man använder Transversal satsen så so kan man x dividerat med 1132 är lika med 255 dividerat med 335. Så multiplicerar vi båda led med 1132. 1132. Så har vi x är lika med, om jag använder min miniräknare så har jag eh, 255 dividerat med 335 multiplicerat med 132. Nej, 1132. Så är de ungefär 862. Cirka ser vi 861,7 meter. Har man inte lärt sig här. Uh, I det här uh, läget så kan man använda likformighet eller trans... vad heter den satsen, om ni har den stora trängeln så, så har vi 1132 plus x och den här är 590 fallhöjden är 590 och den Lilla triangel, likformighet görs nu, är samma sak som äh, äh, topptriangel Och Det här är 335 och den här är 1132. Så att 1132 och därmed x 590 är lika med äh, 1132 dividerar med 335. Så om vi multiplicerar båda led med 590 590 så har vi, den här är 1. Så har vi 1132 Och där med x är lika med. Vad får jag där? Och jag vill inte använda den än så länge. Så gör jag så här. 1132 multiplicerat med 590 dividerat med 335. Eh, Subterrar led med 1132. Så att den här har vi bara x nu då. Så att om jag, jag räknar allting den här nu, i parentes säger jag 1132 Multiplicera med 590, dividera med 335. Subtrahera med 1132. Så får jag exakt samma, åt, ungefär 861,7 meter eller 860, eller 62 meter.